Nu börjar jag så att vi fick 73 men jag hade gått med. Tack. Ja, det är det. Förändra hur mycket förändringar i sin träningssätt. Man själv får belöningar och så här. För att lösa hela den biten. Ja, jag måste här vi har samma omlägg i Sjöbo. Vi ger lite privat och ser liksom precis det du säger. Så att för vi hade så lite myter vi började så jag får det här verkar roligt att gå ut och tävla. Det hade vi nybörjat. Och sen har hon liksom fått lite körningar eller lite nu har vi liksom så. Och sen är den tid. Och Rika har lite lättare att trappa sig. Och så beror det mycket på linjerna egentligen. Vilken arbetsmotor det finns i dem. Ja, precis. Achille tycker hon var jätterolig. Hon har polis och jaga. Så det ska hon inte göra med. Men hur gammal är hon? 4. Hon är rätt sådär, hon följer mig väldigt bra. Hon är precis speciellt så. Då får du öka resurs. Ja. Din resurs helt enkelt. Ha någonting som du kan istället. Det kom. Sitt kvar. Ja, precis. Ja, men det gör jag. Är du? Nej. Men samtidigt, det är det som gör det här. Det är precis när hästen gör någonting lite där. Som andra säger, men varför gjorde jag det? Det är ju bara för att jag... Hade jag inte gjort det så hade du... Ja. Då skyller man inte på hunden eller hästen i alla fall. Då skyller man på sig själv. Nej, när man precis när man gjorde det.